you make me feel so. Det kommer bli en, nu skiter jag av den. Det kommer bli bara en taktik som heter Blitzkrieg. Den roliga taktiken som jag tycker om. Blitzkrieg heter den. Otroligt rolig. Ingen AB kommer vi använda. Det är lite tråkigt då. Men skitsamma. Så här kommer den se ut. Att alla tar positioner. Smoka CT. Smoka Jannul. Smoka Stairs. Det betyder att det är tre smokes. Och två går palace. När vi väl sätter igång, alla i position, smoka stairs, CT och jungle. Då kommer det smoke. Så här då. Just det, det ska vara en palace. Två stycken smokar jungle. Smoke. När väl detta är smokat, eller när vi, när smoken börjar regna, då går vi in. Då alla bara rushar in. Alla bara går in. Det kommer att bli kaos. Alla ska bara gå in och göra sin grej. Planta bomben. Det här är en viktig sak. Det är viktigt att vi dödar dem också. Men planten är väldigt viktig. Efter vi har smokat i gällen här. Jag kommer gå in och planta bomben här. Otroligt viktigt. Mitt här. Då har vi Pärlesvinkel. Petersvinkel. Det är smokat överallt. De kommer vilja komma till oss. Och då kan vi ha vinklar överallt bara. Och de har råkat ta över fireboxen här. De kommer hit. Tar över CT här. Om någon bomben ligger här eller här. Det är lite jobbigt. Och det är vi som kommer vara tvungna att pika fram mot dem. De kan fortfarande ta vinkel mot oss. Vi kan inte ta vinkel mot dem. Så det är, vi, de får så oss att pika mot dem. Vi vill att de ska gå ut mitt på sajten och pika oss istället. Så vi kan hålla vinklar. Det är så det ser ut. Det är blitzkrig. Det enda vi kommer träna på det är att smoka. Smoke! I'm throwing smoke! Det är det viktigaste vi har. Ja, det kommer till kaos. Vi kommer att ha sajten för oss själva. Det är bara planta bomben, mannen. Det är så taktiken har kommit se ut för min rage. Lite bonusklippar. Om vi vill gå till B fort. Det är bara att springa här. Kan hoppa upp på den här. Och jag tror att folk vet sånt här. Men de som inte vet. Kommer det hit fort. Det är bara hoppa upp här. Vi ser om det är smokat. Och hoppa. Och gå in. Kommer det till short fort. Säkert han som han pratade om midrange-taktiken när vi inte har B. Han som hoppar upp till CP. Om han gör sin grej sen bara fuck this shit. Måste fan. Måste till B fort. Om vi plantar för short. Då kan han bara hjälpa till så. Väldigt många options. Ja, sen kan man ju hoppa upp på den här skiten också. Och vad är det? Wow, wow. Så, det funkar. Hitt bra. Gå in. Ja, men det vet ni också. Vill bara hjälpa lite. Ja, det här är bara lite tips och grejer. Och någon är pärles. Och ni vill jaga dem. Då går det inte ställ sen. Det går. Du känner ungefär 3 sekunder på att göra detta. Bara springa längs den här kanten. Men vad i helvete. Jävla fittlåda. Så. Ja, där var det på B. Lite fina saker. Folk tror att man måste boosta upp på den här. Men det måste du inte. Det står här. Hoppa upp här bara. Då kan du ju pika dem här. Vi tar en autosniper här. Skita brö. Men du kan inte hoppa upp här, det är jättedåligt. Ja, så kan du bara
bara tar dem därifrån.